Vi ska tala om det svenska pensionssystemet, hur det är uppbyggt och hur det är tänkt att fungera. Med mig har jag analyschefen från Pensionsmyndigheten, Ole Zettergren. Tack. Ja, pensionssystemet, det är en fråga som dyker upp hela tiden. Och vi får läsa om att det finns en massa utmaningar. Vi lever allt längre. Den ekonomiska tillväxten är svag. Produktivitetsutvecklingen är svag. Och vi har nollränta. Hur mår systemet? Ja, den frågan som du nämnde först med livslängdsutvecklingen är i kombination med när vi väljer att gå i pension. Det skulle jag säga är den stora avgörande frågan för hur stora pensioner vi kommer få från det allmänna systemet, men även tjänstepensionerna. Så att den positiva livslängdsutvecklingen i kombination med att vi går i pension ungefär vid samma ålder som vi har gjort under en längre tid, men det gör att pensionerna kommer att bli lägre om vi fortsätter med det. Men det finns ett tryck att öka pensionsåldern. Det finns ett tryck att öka pensionsåldern, och det diskuteras ju nu politiskt. Och man kan säga att det är en av de sakerna som inte hanterades riktigt väl, tycker jag, i pensionsreformen då för 20 år sedan. Själva 65-årsfrågan. Men du tycker att den är viktigare än den ekonomiska utvecklingen? Ja, faktiskt. Det, i varje pensionssystem så är det här åldern då man har rätt till sina förmåner den mest centrala. Sen så är det ju så att pensionssystemet funkar rent finansiellt oavsett när vi väljer att gå i pension, men det blir låga pensioner om livslängden ökar och vi fortsätter att gå vid samma ålder. Precis. Vi ska försöka se hur de här olika delarna är uppbyggda. Då är själva basen i den här pyramiden som ni brukar beskriva, så är det den statliga pensionen. Inkomstpensionen som är ett fördelningssystem, säger man, det är ett slags, om man vill, lite vanvördigt, ett finansiellt stabilt kedjebrev. Och sen så finns det premiepensionen som är en mindre del där det är fonderade avsättningar. Och det är de två som är de inkomstgrundade delarna i det allmänna systemet. Och sen om de där delarna ger för lite pension, så har man rätt till garantipension och eventuellt även bostadstillägg. Men är det så att det man har läst, att så här, den här intjänade inkomstpensionen och garantipensionen, de kommer att hamna ganska nära varandra, eller är det... Ja, det är höga marginaleffekter, så att om man har haft låga eller normala inkomster under ett helt arbetsliv, så kan man komma i åtnjutande av garantipensionen och även bostadstillägg. Så att man hamnar på ganska samma nivå om man har haft upp till normala inkomster. Och sen har vi då, som ska stötta upp det här systemet, så har vi byggt upp de här AP-fonderna som är då buffertfonder som man ska, om jag har förstått det rätt, man ska ta av dem när så här, de årliga inbetalningarna inte riktigt täcker utbetalningarna. Mm. AP-fonden är, precis som du säger, det är en slags kassareserv. De ska inte motsvara hela pensionsskulden, utan motsvarar i någon mening, kan man säga, skillnader i årskullarnas storlek. Och nu har vi stora årskullar som är pensionerade, de som födda på 40-talet. Och det gör att vi har ganska stora utbetalningar nu. Så att utbetalningarna från AP-fonden är större än de avgifter som går in i AP-fonden. Och det har varit planerat att det skulle vara på det sättet. Det har varit så ända sedan 2009 faktiskt. Det är så. De motsvarar ungefär, vad är det, 15% av pensionsskulden? Ja, ungefär. Men tror man, kommer de här under överskådlig tid, att man så här, tömmer de här AP-fonderna? Eller? Enligt våra scenarier så kommer man inte att tömma dem, men de planar ut på en ganska... ungefär något lägre än den nuvarande nivån, och det är en ganska ordentligt hög nivå. Så att för att vara ett fördelningssystem så är systemet ganska välfonderat. Man brukar prata i pensionssammanhang, minst när man läser, så finns det två olika system. Det ena är pay as you go, att så här, de löpande inbetalningarna matchar de löpande pensionsutbetalningarna. Mm. Och så har man då fonderade system. Mm. Men vårt är en liten
blandning av det hela. Alltså. Det kan man säga, men vi beskriver det ändå som ett pay-as-you-go-system trots att vi har de här AP-fonderna som är ganska ansenliga. Eftersom de inte tänkta att motsvara skulden på något sätt, utan det är en kassareserv. Så att jag skulle beskriva vårt system som ett pay-as-you-go-system med en ganska stor buffertfond. Det finns ett krav, ett väldigt tydligt krav på att snittinkomsterna realt måste öka med 1,6% per år för att de här inkomstpensionerna ska följa prisutvecklingen och vara värdebeständiga. Om snittinkomsten är mindre än 1,6% per år, då blir det minskad köpkraft i inkomstpensionsdelen. Men vi ska gå till nästa del i pyramiden, och det är tjänstepension, och det är något som omfattar i princip alla som har en anställning. Hur stor del av lönekostnaderna får arbetsgivarna betala i tjänstepension? Jag har försökt hitta det. Men... ja, det där är lite svårt att säga. Men i de nya avtalen och lite i runda slängar mellan tummen och pekfingret eller tummen och armbågen så är det 4,5% upp till 40 000 kronor i månaden. Och sen så över 40 000 kronor i månaden så betalar arbetsgivarna 30%. Och då gäller det i de nya avtalen som gäller för de som är yngre än vad jag är. Vi som är äldre, vi får något högre, bättre pensioner faktiskt och större avsättningar för arbetsgivarna. För det, där, tidigare hade man ett mer så här förmånsbestämt, att det var att du hade en viss andel av slutlönen fick du ut i pension. Men det har man gått tillbaka från, för det blir väldigt kostsamt. Det har man övergivit. Det är kostsamt och också ganska osäkert vad kostnaden blir för den som står för de här utfästelserna. På tjänstepensionen brukar man då... om vi säger att vi har gått ifrån det här förmånsbestämda så att det är mer premiebestämt. Men det finns ändå två olika alternativ man brukar prata om. Det är det traditionella och så är det fondförsäkring. Fondförsäkring fungerar precis som premiepensionen kan man säga. Man sätter av till en fond som köper oftast aktier för pengarna. Och sen så när man går i pension så betalas de här pengarna tillbaka till den som har sparat ihop. Det är inte en klumpsumma utan man får någon slags annuitet. Ja, man får en livsvarig utbetalning vanligtvis. Men det går att välja korta utbetalningstid också. Men om man skulle avlida... går de tillbaka in i systemet eller får... Då kan man välja ofta om de här ska bli återbetalda till efterlevande eller om de ska bli arvsvinst för de andra som är kvar i systemet. Men sen de här traditionella försäkringen då, med en viss garanti, hur mår de eller hur funkar de? Ja, de funkar ju så att man blir... lovad en visst minsta pensionsbelopp. Nu så beräknas de där ganska så konservativt. Så att löftets innehåll är kanske inte helt lätt att uppskatta eller förstå. Men man har en garanterad nivå och sen så måste bolaget se till att de kan säkra att den där nivån levereras. Och det gör att de ofta investerar mer försiktigt än vad den fonden... Men de har en garanterad avkastningsnivå. Men om man tänker nu, för det, när man kommer in på den här nollräntan så är det så många som pekar på men hur ska det gå för pensionssystemet? Mm. De som har garanterat en viss avkastning, när de får in pengar som de då ska placera konservativt, som du säger, i statsobligationer som är minusränta, då undrar man... finns det en risk här att antingen att den här garanterade avkastningen går mot noll och närmar sig liksom precis vad man får på de placeringar man har, och då känner man att vad är poängen med att ha en traditionell om det ändå bara följer vad du placerar, då blir det precis som en fondförsäkring. Ja. Men det är delvis en filosofisk fråga, tycker jag. Vad det är man får för sin traditionella livförsäkring. Men, och det är ju också, som du är inne på, det är ju bekymmersamt med de här låga räntorna för traditionell försäkring. Det har ju givit väldigt bra avkastning för många under lång tid. Men framtiden så ser det ju väldigt osannolikt ut att räntorna ska kunna vara så här låga. Eller de kommer i alla fall inte kunna... tror jag, men det har man ju trott länge, sjunka ännu mer. Sen den sista, själva toppen då på pensionssparandet, det är då det egna sparandet.
Men där har det skett vissa försämringar då, att man, vad gäller pensionsförsäkringar, så är de inte längre avdragsgilla. Precis. Det är avskaffat från och med i år helt och hållet. Men där får man som egenföretagare och andra, så får man se det man bygger upp. Det kapital man eventuellt bygger upp, det är ens pension. Ja, men sen så är det väldigt viktigt och ganska okänt faktiskt att om man inte har tjänstepension så har man fortfarande avdragsrätt. Okay. Om man inte omfattas av tjänstepension så har man omfattande avdragsrätt. Och det där är inte så många som vet om. Skillnaden då mellan pay as you go, det såg man länge som att ja, men det här systemet det håller inte. Vi måste gå över till ett fonderat system. Mm. Och det har man gjort i stora delar av världen. Sverige var ganska tidig. Man beskriver vårt pensionssystem som robust och så. Och så lyfter man fram Chile som en modell där man hade ett helt fonderat. Mm. Och nu, så här 20 år senare, så börjar de i Chile knorra att det där blev inte alls som de hade tänkt sig. Mm. Utan avkastningen på de här fonderade systemen vart nettot blev väldigt dåligt. Finns det någon diskussion i pensionskretsar om så här fördelar mellan pay as you go och fonderade? Det är en ständigt pågående debatt, men i varje fall ur mitt perspektiv så var den där mera livaktig för 20 år sedan eller 10 år sedan. Och det stämmer precis som du säger att man har beskrivit det som att de här pay-as-you-go-systemen, fördelningssystemen, var finansiellt instabila och de fullfonderade var finansiellt stabila. Det där tycker jag är väldigt förenklat och ganska felaktig syn. Du kan göra väldigt dåliga fonderade system och du kan göra väldigt dåliga pay-as-you-go-system. Och du kan också göra ganska bra pay-as-you-go-system och bra fonderade system. Men det gäller att göra det på ett klokt sätt, och det tycker jag nog ändå att Sverige har gjort med sitt pay-as-you-go-system, sitt fördelningssystem. Det är väldigt väl ihopskruvat, tycker jag. Man får bra information om hur det går och står. Sen kan man vara väldigt missnöjd med nivån på den pension man får. Men som utformning och informationsstruktur så tycker jag att det är ganska förnämligt. Precis. Ja, nu har vi talat lite om pensioner och vi hoppas att någon har lärt sig lite mer och så att ni kan fortsätta att tala om pensioner. Vi lär säkert återkomma i den här frågan.